3430 vatten pumpas in i en tank med hastigheten G av T. Så ser vi där. G av T. Det här är liter per minut. Okej? Då pratar vi om hastigheten. Tanken är tom från början. Tolka i ord vad det i detta sammanhang betyder. Så har vi A där. Kanske jag behöver inte skriva, men G av 5 är lika med 100. G av T är hela tiden liter per minut. Så har vi liter per minut. Så förändringshastigheten när T är 5 minuter, då har vi 100 liter per minut. Okej, efter 5 minuter så har vi förändringshastighet 100 liter per minut. B har vi 0 till 30. Så har vi G av T. Jag ska ta bort den där. G av T dt är lika med 3500. Den här är 3500, pratar vi om liter, alltså volym. Så den totala volymen från när 0 minuter, 30 minuter, är 3500. Och se om ni har förstått B, så kommer ni förstå den här också. Så har vi 0 till 10, är det? Och då har vi 2 där utanför. G av T dt är lika med 0 till 30. G av T dt. Och vad säger den här till oss? Vi har 2 tidpunkter. Så har vi tidpunkt 10 och vi har tidpunkt 30. Så om vi låtsas att det här är 3500 som vi ser uppe där. Vi låtsas att det är 3500. Det betyder i tidpunkten 30, det måste vara dubbelt så mycket som i tidpunkten 10 där. Så det måste vara 2 multiplicerat med hälften av den ungefär. Därför de ska vara lika. Så tidpunkten 30 är dubbelt så mycket som i tidpunkten 10.